Att ha ett FN-beslut bakom sig kan underlätta i fredsförhandlingarna mellan syriska regeringen och den beväpnade oppositionen. Därför skickade under torsdagskvällen Ryssland och Turkiet ut resolutionsförslaget om vapenvila till FN säkerhetsrådsmedlemmar. Efter interna diskussioner under fredagen så skickade den ryska ambassadören Vitali Churkin ut ett reviderat förslag och kräver nu en omröstning under lördagen, det rapporterar AP. Den ryskstödda resolutionen efterlyser en snabb, säker och obehindrad tillgång till leverans av humanitär hjälp i hela landet. I slutet av januari möts den syriska regeringen och oppositionen i Kazakstans huvudstad Astana som en viktig del av den syriskledda politiska processen som kan underlättas av FN. Vapenvilan i Syrien inleddes vid midnatt natten till fredag men bara drygt två timmar efter kom rapporter om sammandrabbningar mellan rebeller och regeringsstyrkor. Bland annat ska skottlossningar brutit ut mellan Idlib och Hama och på några platser längre söderut, det rapporterade nyhetsbyrån Reuters.